Spelmålens förening i Göteborg startades 1994 uppe i Masthugget. Och av spelberoende och dess anhöriga. Och det var ju en väldigt blygsam start. Med, man var oftast bara enstaka grupper med hjälpsökande och anhöriga. Och detta har ju utvecklats under årens lopp. Och under de sista åren så är det i genomsnitt ett 50-tal besök på föreningens kvällsmöten som är på måndagar och torsdagskvällar. Men då var det enbart, om man säger, spel om pengar och så? Enbart spel om pengar, ja. Amen. När kom det här med dataspel in då? Ja, och alltså, föreningen har ju fått kontakt under i alla fall de sista åren med dataspelande ungdomar och identifierat det som en grupp som har sökt sig till föreningen. Men vi i föreningen har känt att vi måste möta de här ungdomarna på ett annat sätt. Jag har jobbat med ungdomar på behandlingshem och sen har jag jobbat med ungdomar som hoppar av gymnasiet och sen har jag jobbat med ungdomar som inte kan bo hemma av olika anledningar inom kommunen. Så mitt uppdrag när jag jobbade med ungdomar som hoppar av gymnasiet så tog jag kontakt med föreningen för att höra om de hade ungdomar som spelade för mycket. Alltså om pengaspel i och med att det är det som är det vi är bra på. Men det fanns inga. Men däremot så sa föreningen då att vi hade anhöriga som ringde och var oroliga för sina dataspelare. Så då gjorde vi faktiskt så att jag gick till min chef och frågade om det var möjligt att vi kunde starta en kvällsgrupp. Och det gjorde vi. Så vi startade en kvällsgrupp 2013 och träffades på tisdagskvällar. Och till en början så var det ju bara några anhöriga som kom. Och kanske efter några månader då började ungdomarna själva komma. Och det var ju jättekul, så då gjorde vi faktiskt så att vi sökte pengar från Allmänna arvsfonden. Och fick pengar. Så den vägen var det. Så då när vi fick pengarna från arvsfonden 2014, då sa jag upp min tjänst inom kommunen och började jobba här heltid. Så nu har vi både enskilda samtal och även kvällsmöten på onsdagar där vi erbjuder råd och stöd. Och idag tänkte jag att vi har en timme på oss. Där vi ska prata om överdrivet dataspelande. Och min tanke är här att vi försöker ha en diskussion om detta. För ni träffar ju ungdomar och ni träffar föräldrar. Och ni har säkert en skoldator också, eller? Som används då och då. Eller? Så kanske skapar lite problem och så. Ja, det här med dataspelsberoende tycker jag är en väldigt intressant fråga. För det är ju frågan, vad är det för något överhuvudtaget? Jag försöker att avdramatisera det hela, för jag vet inte själv vad det är för någonting än. Och det finns inte jättemycket forskning kring det här. Men för mig är, för att det som är intressant också, det är att jag ser dataspelsberoende. Jag hör skärmberoende, jag hör databeroende, jag hör att man är uppkopplad hela tiden och att man tappar koncentrationen. Men för mig är det viktigt att diskutera kring det här, att negativa konsekvenser kring sitt handlande. Och många av ungdomarna som kommer till oss säger just det, att jag vill spela kontrollerat. Och då är frågan, vad är ett kontrollerat spelande för dig? Det är där vi börjar. Och jag tror ju, eller ja, i samtalen på de här kvällsmötena, att vi ser mer och mer att de som spelar väldigt, väldigt mycket, som har tappat kontrollen, att de har svårt att komma tillbaka och spela kontrollerat. Det tror jag för de ungdomarna själva, oftast över 20 år, som kommer och säger, men det går inte. Jag har testat, jag har provat, jag går in i min egna lilla bubbla helt och hållet. Så kanske att jag måste börja tänka på att sluta spela helt. Och när börjar det spelandet ta fart? Fyran, femman började jag välja bort kompisarna, men sen typ 8-9 började det verkligen ta fart. Hur mycket spelande blev det då? Ja, så mycket jag kunde, alltså tills föräldrarna nästan drog sladden. Så det, om de inte skulle ha dragit sladden så var det ju 12 timmar per dag. Att har man sett negativa konsekvenser, då har man ju ett problem och då behöver man hjälp. Så frågan, för att jag tänker lite mer att livet är satt på paus. Lite sådär. För att i en ungdomsliv, är man 15-16 år, så ser man ju själv det här som en avkoppling. Det är en ungdomskultur. Medan kanske föräldrarna är oroliga och funderar kring att kan det här vara ett dataspelsberoende. Så min uppgift är många gånger att se vad är det som har gjort att ungdomen har börjat spela och vad är det som gör att man har fastnat vid spelandet. När började ditt barn spela? Det var för 4 år sedan ungefär. Det är det. Och orsaken till att han började spela?
Det var att de fick en dator i skolan som de fick ha hemma själva. Och då satte det igång. Då hade vi liksom ingen kontroll på det. Så då eskalerade det ganska fort. När ska man bli orolig då? Är det när man spelar 10 timmar eller 80 timmar eller i veckan? Eller? Tiden i sig är inte det som är farligt enligt forskningen, utan det är vad man gör vid skärmen. Alltså det är det som gör, om man sitter och spelar ett spel 10 timmar och inte gör någonting annat, då kanske man ska fundera kring att det kan, då bör man ju bli lite orolig. Men det finns ju inga nationella riktlinjer att så här många timmar ska man spela, utan det är upp till hur det funkar för övrigt. Så att jag ser ju balansen i livet, att funka det andra för övrigt. Då är, alltså det är ju det som är viktigt. För det första så spelade han med folk i USA och vände på dygnet helt och hållet. Ja, jag kan inte svara på det, vad det var som gjorde att spelandet ökade. Vad fick det här då för konsekvenser för honom och hela familjen och så? Konsekvenser för honom själv, det såg ju bara jag. Eftersom inte han insåg att han hade några problem med dataspelsberoende. Och det var ju just att han satt inne på sitt eget rum. Och bara spelade, vände på dygnet helt och hållet. För mig fick det ju konsekvenser att varenda gång som jag ville honom någonting och öppna hans dörr, så var han ju fly förbannad på mig och bad mig stänga dörren, eller inte bad mig, skrek åt mig att stänga dörren. Ja, han gick aldrig ur sitt rum i princip. Tror du att kopplingen till ett framtida beroende då hos ungdomar ligger i att man kanske har skärmen väldigt lättillgänglig hemma som liten? Alltså redan från 6, 7, 8? 10 månader. Så är det. Ja. Men jag kan inte svara på det, men det är klart att liksom man med en skärm bredvid så är det mycket lättare att ta till sig den. Så är det såklart. Men sen är det här ett jätteproblem. Jag vet inte, jag åkte tåg till Stockholm en gång. Och då ser jag en pappa som sitter där med sin son, eller sitt barn, 10 månader gammal. Och så ska han lägga det här då, barnet och bit i tåget där. Och så ser han, eller så ligger barnet i barnvagnen. Och istället för att prata med barnet så tar han fram en skärm så här. Har man balans i livet, då kan någon ungdom kanske spela 4 timmar. Men har man inte balansen, utan man sätter all sin vakna tid på spelandet, då är det ju ett problem. Så att då ser man ju negativa konsekvenser kring det andra. Det började bli för mycket kanske när jag var 12 och så, att det påverkade mig själv och mina intressen och sånt som jag kan se nu, att jag kanske blir mer inåtvänd och så vidare. Men när det verkligen börjar rasera mitt liv är också ytterligare en upptrappning, och det var väl kanske för 5 år sedan, när jag 20 års åldern. Oftast när jag träffar personer eller föräldrar eller spelare som tar kontakt med mig, så brukar det vara ett sämre skolresultat. Man kanske inte hoppat av skolan än. Det finns ungdomar som hoppar av skolan också. Men just det här att skolresultatet börjar dala. Många gånger tycker jag att de här killarna är ganska killar. Nu pratar jag killar för att jag har inte träffat tjejer. Men det är självklart att det är ungdomar också. Men just det här att det finns ingen utmaning i skolan som gör att de tycker det är roligt. För då är spelen tar över. Så, och att det är liksom sömnen och allt vad det innebär. Men just det här att när man börjar prata med dem, så liksom, det känns lite som att det är utmaningen som saknas. Men det är ju äldre ungdomar som jag träffar då. Konflikter. Finns det ingen som jag har träffat som inte har en konflikt kring den här frågan? Det har blivit en låsning. Vi kunde prata om detta innan, men nu kan vi inte prata om det. Humörsvängningar är väl också något som är jättevanligt. Det har hänt någonting med mitt barn. Vi kan inte prata och han blir våldsam. Jag vet inte vad jag ska göra och vet inte om jag vågar. Ja, lugner. Att det är jättevanligt såklart. Att man ljuger om sitt spelande. Sömnproblem, det också. Man dygnar och man kommer inte upp och man går och lägger sig. Och framförallt att man kanske säger att man går och lägger sig. När mamma och pappa har somnat så går man upp och så spelar man. Och så har man inte någon kontroll över det. För det är också jättesvårt. Och sen att man isolerar sig. Och det är ju jättevanligt, den här sociala isoleringen. Att man kanske tidigare har varit väldigt aktiv. Men man har slutat mer och mer på detta. Och att det är svårt att ta kontakt.
Och att det här med nedstämdhet, det är ju nästan alla, tycker jag. Eller väldigt många. Väldigt många, ska man säga, är nedstämda. Och jag brukar prata om en blomma. Och jag tänker lite oss själva som en blomma. För ibland ställer jag frågan när de kommer att okej, om du sitter i ditt rum, ofta ser du mer mörkt. Och man sätter på autopiloten när man vaknar. Man knappt går på toaletten, man kanske äter ett frukost. Så brukar jag ställa frågan, skulle en blomma i ditt rum? Och då brukar han skratta och säga, nej, verkligen inte. Nej, den skulle jag ha för länge sedan. Ja, okej. Okay. Då har man börjat tänka på sig själv som en blomma, för vi är också lite blommor. Vi behöver lite solljus, vi behöver lite näring, vi behöver lite kärlek, vi behöver de här grejerna. Och det är klart att om man sitter i det rummet och isolerar sig, och så har man mycket skuld och skam, och det är mycket känslor också i allt det här, va? Det är klart att man börjar vissna. Så det är ju frågan, det här med nedstämdhet, har man fått en depression? Så att en läkare har gjort en depressionsbedömning, då behöver man ju behandling för depressionen. Men just den här nedstämdheten så behöver man ju solljus, man behöver komma ut, man behöver ändra på rutinerna många gånger. Starta igång motorn igen liksom. Så det tycker jag är en viktig del som vi pratar om. Och bristande hygien, det är också en sån grej. Som om jag, hur är det med hygien? Ja, men jag går ut, jag duschar när jag går ut. Liksom. Att man liksom har tappat det där egna. Att man duschar bara när man går ut, man duschar inte för sin egen skull längre. Och det är liksom bara hände. Det är inte så att de här människorna är lortgrisen, utan det är bara att man tappar det på vägen. Så. Och helt plötsligt har det kanske gått en vecka eller två. Så. Och sen den låga självkänslan. Att just det här att vem är jag när jag inte spelar? Och vem är jag? För oftast är det lite så här att man är ju jätteduktig på det man gör med spelet, såklart. Och man har en bra identitet och man kanske är en av de bästa och sådär. Och när man då stänger av, vem är man då? Alla de här lugnerna som väntar, en skuld och skam, att man inte har lyckats i skolan. Ja, vilka blir spelberoende? Ja, jag har träffat bara killar, ja, som har tagit kontakt med mig. Mm. Och jag tror att kanske det är kanske fler killar som spelar, men sen är jag väl medveten om att det är tjejer spelar också. Men frågan är hur de spelar och vad de spelar och vad gör de vid datorn. För att där har vi skärmen. Och skärmen är ju att den är med oss överallt. Det ser vi ju även på föräldrarnas användande, påverkar ju ungdomarnas spelande och användande av skärmen. Så den stora frågan är ju egentligen, vad gör tjejer vid datorn och vad gör killar vid datorn? Och vad är det som gör att killar fastnar mer än vad tjejer gör? Sen tänker jag också så här att när det har gått för långt. Det har varit intressant att ha lite så här kriterier. Det brukar jag ha med ungdomar ibland. Att man börjar fundera på hur många av de här kriterierna kan. Ju fler kriterier man har, desto mer hamnar man i den röda zonen. Och där tänker jag just det här att man behöver en längre tid för att få en större kick. Man blir upptagen med tankar om spel när man inte spelar. Lugner, man ljuger för familj och vänner för att dölja sitt spelande. Man blir rastlös och irriterad om man inte får spela. Försöker man sluta så kommer ångesten. Och det är väldigt mycket ångest just det här att, som vi pratar om. Att vad gör man när man stänger av det här spelandet? Och har gjort flera försök att minska spelandet. Använder spelandet för att fly undan problem eller lindra sina känslor och skuld, ångest och depression. Och satt viktiga relationer i fara genom sina spelvanor. Och riskerat arbeten, utbildning eller karriärsmöjligheter på grund av sitt spelande. Hur är föreningens status? Är den fri eller är den kopplad till kommunen? Den är fri. Vi är ju politiskt oberoende och religiöst oberoende. Vi söker ju pengar från kommunen, från social resurs. Och sen så får vi även lite, eller vi har ju ett riksförbund också där vi söker från folkhälsan. Men när det gäller det här projektet med dataspel så får vi inga pengar från kommunen utan, och inte heller från folkhälsan. För det är ju inte ett folkhälsoproblem än. Så att här har vi sökt pengar från Allmänna arvsfonden.